Jag ska lösa ekvationen med pq-formen, alltså lösningsformen. Så jag sätter då x är lika med halva koefficienten före x, som är en 1 då, plus minus kvadratroten ur 1 i kvadrat. Och 1 i kvadrat är 1. Så jag får 1 plus 3 här, minus 3, då blir det plus 3. Så det här blir då x är lika med 1 plus minus kvadratroten ur 4. Kvadratroten i 4 är 2 så x är lika med 1 plus eller minus 2. Så min första lösning blir 1 minus 2 som minus 1 och den andra lösningen är 1 plus 2 som är 3.